allihopa, Malin Winberg heter jag, har pluggat på LTU, kommer ursprungligen från Stockholm och bor fortfarande kvar. Idag tänkte jag ta med er och visa lite grann av vad Luleå har att erbjuda. Och så ska vi också träffa lite nuvarande studenter. Höra vad det var som gjorde att de faktiskt valde Luleå. Nu kör vi! Eila heter jag. Och jag heter Frida. Ja, vi tänkte då bada lite isvak idag. Isvak? Ja. Ja men öppna, få se då. Det är lite småkallt. Ja. Jag är från Lund. Och jag kommer från Falköping. Hur kommer det sig att det blev Luleå för er då? Jag ville till vintern. Ja, och jag fick det. Alltså samma här liksom. Mm. Alltså vintern och skidåkning och ja. Allting här uppe. Det är väldigt unikt. Och man blir som en familj liksom. Mm. Absolut. Vad är det absolut bästa med att plugga fysioterapeut i Luleå? Att bada isvak såklart. Ja. Just nu så går jag på isvägen här i Luleå. En av de stora dragplåstren så här års. Här samlas människor i alla åldrar och bara njuter av livet ute. Man går promenader, åker skridskor, lånar någon spark som står lite här och var. Grillar de här olika grillplatserna som kommunen har fixat. Och helt enkelt bara liksom njuter av livet. Okej, från isvägen till stan på bara några minuter. Då är vi framme på Storgatan, mitt i stan. Caféer, restauranger, klädbutiker, shopping. Nästa stopp på Luleåtouren, Ormberget. Bara ett stenkast ifrån stan. Och bakom mig så är liksom skidspåren. Stopp, stopp, stopp! Får jag låna dig en sekund? Det går jättebra, absolut. Ah, vad heter du? Självklart, Alexander Mathisen heter jag. Och nu åker du skidor? Jajamän, det gör jag. Men vad gör du när du inte åker skidor? Då pluggar jag på LTU, gör jag. Jag pluggar till civilingenjör i hållbar energiteknik. Vad skulle du säga är det allra bästa med att plugga i Luleå? Ja, men får man säga två saker då, så är det ju gemenskapen på skolan tycker jag är jättefin. Och såklart de här fina möjligheterna till såna här härliga vinterdagar och skidåkning här uppe. Du, jag ska inte störa dig med i träningen. Du ingen får köra på. Ha det så bra. Tack så mycket. Hej då. Ni ser faktiskt universitetet där borta. Från längdskidspåren på Ormberget så har vi nu landat här på campus på Luleå tekniska universitet. Och nu ska jag träffa några studenter som pluggar här och höra mer om vad de gör, vad de tycker. Ja, men helt enkelt hur livet är här på universitetet. Hej! Vilken härlig dag idag! Det är helt underbart! Va? Och du kommer få spark! Ja, det finns ju här ute att låna, så det är bara att passa på. Jag pluggar industriell ekonomi, men jag började plugga här på LTU med öppen ingång. Så jag kunde ha liksom välja lite senare vad jag ville plugga. Och då blev det industriell ekonomi som passade mig bäst. Vad har förvånat dig? Så det är väl som alla säger här, gemenskapen är ju så mycket bättre. Just för att alla kommer ju från hela Sverige och flyttar hit till LTU. Så det blir liksom att den här gemenskapen som finns här finns ju ingen annanstans i Sverige. Och nu ser vi då. Ja. Är det här som är ditt hem? Yes. Så då är det passivt här va? Nu är det där som vi pratar. Vi ska se. Det är ganska nära skolan. Och när du inte pluggar, vad gör du då för någonting? Ja, då antagligen så brukar jag träna på stil som ligger precis runt hörnet. Eller så är det faktiskt paddel också som jag brukar spela med kompisgänget. Just när jag pluggar då är det alltid biblioteket som är bäst faktiskt. Det är jättenära som sagt då. Så det är biblioteket jag brukar vara på. Ja, hej! Jag heter Ahim och jag är 22 år gammal och bor här i Luleå just nu. Pluggar civilingenjör industriell ekonomi. Från Sandviken så ligger vi i Gävle. Hur kom det sig att det blev Luleå för dig då? Ja, alltså det började väl med att jag tog ett sabbatsår och jobbade på Sandvik, det här stålföretaget. Och så fick jag träffa då min chef och hon berättade jättegott om LTU och att hennes roll kom i och med att hon hade gått exakt den här linjen och ja. Men vad brukar du hitta på då? Förutom att plugga och hänga med kompisar? Alltså jag har börjat åka skidor, ja. Åkt lite så här skridskor på isen och sådana sporter liksom, åkt skoter,
Men ja, uteliv liksom. Roligt. Hallå hörni. Hej. Jag heter Camilla. Jag kommer från Lerum utanför Göteborg. Och jag går in på mitt tredje år här på Luleå tekniska universitet. Jag pluggar samhällsbyggnad. Daniela, kommer från Åre. Pluggar personal- och arbetsvetenskap här uppe. Vad är något av dina bästa minnen från de här tre åren? Det blev en hel del skidresor som har varit jäkligt roliga. Häng med på resor så kommer du hitta 50 nya kompisar liksom. Det var allt som vi hade att bjuda på från LTU Campus och Luleå idag. Blir du sugen på att börja plugga i Luleå, då har du mer information på hemsidan. Hej då!